Vem är det som gömmer sig där i gräset? Jo, det är ingen annan än kungens elefantunge Bosse som föddes för 4 veckor sedan på Kolmården. Kung Carl den 16 Gustav fick de 2 elefanterna Bua och Sonoy när han var på statsbesök i Thailand för några år sedan. Och nu har de alltså fått tillökning. Just nu kallas elefantungen för Bosse, men namnet kommer att bytas. Och vad tycker du att den kungliga elefanten ska heta? Skicka ditt namnförslag till elefant@expressen.se och du har chansen att vinna en träff med den här söta krabaten.